Det är roligt att bo i en kommun där många är engagerade. Och det här är en sån fråga där just många är engagerade. Väldigt många har varit med och jobbat för det här. Jag vill yrka bifall till majoritetsrådets förslag och påpeka några av de saker som faktiskt nu är med i det här programmet. Och som vi också genom att lyfta dem i programmet måste se till att vi kan genomföra. Rocksjöreservatet är en av de frågorna som är väldigt viktiga att fortsätta jobba med. Vi har lyft den här frågan. Vi har gjort en del delutredningar i frågan för att se hur vi kan samsas på olika sätt även inom ett naturreservat. Att satsa på det nu är väldigt viktigt, för annars finns det inte kvar för framtiden. Det är viktigt att vi fortsätter att jobba med Huskvarnaåns och ravinerna där. Det är många ställen där vi har väldigt vacker natur. Ibland ser den inte vacker ut, men innehåller många arter som vi knappt visste att vi hade. En del som vi inte gör så mycket av i det här programmet, men som vi också hade uppe i vårat remissvar, är att ta vara på den resurs som det innebär att ta vara på gamla, redan brutna torvmossar. Sådana som är redan brutna, där har vi redan förstört ganska mycket. Och vi har inte återställt det. De här torvmossarna ligger och läcker metangas i stora mängder. Om vi tog vara på det, den torv som finns där, och återställde de här mossarna så att de fick växa tillbaka igen, då skulle vi göra en miljöinsats. Att låta dem vara som de är inte ett bra alternativ. Tyvärr är det inte med ännu, och det beror på att man har bollat den frågan vidare till länsstyrelsen, och det tycker vi är en riktig och klok väg att gå, eftersom vi inte äger så mycket torvmossar inom själva kommunen, utan det finns många gamla torvmossar, och vi behöver påpeka det att de som är markägare bör göra någonting åt det. Vi tycker också att det är väldigt viktigt med den här samordningen mellan de olika programmen, så att åtgärderna verkligen blir av. Och därför så är det riktigt som Ann-Marie säger att vi ska inte dela upp budgeten så att naturvården ska ha en egen budget, utan vi ska se till att naturvården finns med i alla nämnders budgetar. Samordning innebär just detta. Igen, tack alla ni som har varit med och engagerat er. Alla ni som lyssnar på det här på tv och internet. Och välkomna att fortsätta jobba tillsammans med oss för en fin, vacker kommun.